Okej. Så gott folk, vad är det som har hänt? Vad är det som har hänt med alla gamlinggrejer? Varför kommer jag inte kunna gamla mer? Vad är det som har hänt? Okej, så igår natt, kväll, så kom Valve med en ny liten trading update, eller en liten nyhet, där de basically säger att de kommer stänga ner alla gambling websites så att man inte kommer kunna gambla mer. För att det har blivit så abusat med liksom, eller abusat liksom så här. Alltså det är jättemånga barn under 18 som har bettat. Och man får inte betta om man är under 18. Jag är under 18. Så det är liksom, jag vet, det är kanske inte det bästa grejen liksom. Men yes, så jag tänkte visa lite idag vad som har hänt. Och för jättemånga har frågat mig varför de gjort så här. Och jag kan visa för det första hur min sponsor då, Cisco Rumble, som jag är sponsor av, den såg ut. Ja, jag var ju sponsor av dem, men den sidan har faktiskt stängt ner nu, offline. De tackar för sin tid och de tackar alla som har varit inne och spelat på Cisco Rumble och alla som har liksom trustat dem och liksom spelat där med sina skins liksom. Så den sidan är helt nere, jag har ingenting med Cisco Rumble gör med längre. Jag är inte mer sponsor av dem, jag kommer aldrig bli det liksom. Så jag har ingen sponsor nu. Det är samma med CSGO Lotto. De är liksom benito, de är borta. Och CSGO Wild, igår, nej, jag gjorde exakt sån här video igår, men den blev jättefucked up, det gick inte att rendera den. Så därför är jag ny nu. Jag gjorde den förra natten direkt när uppdateringen kom ut. Så jag gör en ny nu natten efter. För att den andra blev fuckad då. Men igår när jag gick in här och då skulle deposita skins, så hade de höjt priserna med typ så här 4 gånger så mycket. Så min Bayonet, nu finns inte alla mina skins här för det är någon bugg. Men min kniv var i alla fall värd $1,600. Eller något så här, $1,500. Den var värd, alltså de har höjt priserna allting bara för troll. För de kommer ändå behöva stänga ner sidan. Så CSGO Wild kommer också lägga sig ner. Och deposita inga skins nu på den här hemsidan. Gör inte det. För hemsidan kommer stängas ner. Alla hemsidor kommer stängas ner. CSGO Double, CSGO Double planning to close. De planerar på att stänga ner också. För att i det här nyhetsbrevet, eller brevet då, eller liksom den nyheten, så skrev de att det är liksom, det är, för det första, det är typ hälften av alla de här bettingsidorna är scamsidor. Alltså, alla, alltså jättemånga riggade, jättemånga fake scamsidor. Det är en del varför de, det är en anledning till varför de vill stänga ner. Folk under 18 har bettat, barn har lagt in flera tusentals kronor, flera tusen dollar, och lagt in på massa bettinghemsidor och bara gamlat bort allting. Och de har vissa lånat sina föräldrars kreditkort utan att de vet om det, och sen har de fått en räkning på det där. Så jättemånga typ föräldrar och liksom har liksom stämt Valve, antar jag då. Jag vet inte om hemsidan har blivit stämda eller om det går direkt till Valve stämningen, men grejen är att de här hemsidorna, gamla hemsidorna, har ingenting med typ Valve att göra egentligen. Men det står ju när man loggar in typ att kolla här, observera att CSGO Lotto inte tillhör Steam eller Valve. Så det, jag vet inte riktigt hur det fungerar med stämningen, men så de har ju skrivit det i alla fall i här, att de har ingenting med hemsidan att göra. Så det de kommer göra nu, det är att om några dagar eller om någon vecka typ, så kommer alla hemsidor vara nere. Man kommer inte kunna betta någonting. Allting som har med bottar att göra. Och det är någonting med det där API. Jag vet inte riktigt vad det är, Open API eller Open ID eller något sådär. Det är liksom bottar som skickar iväg skinsen liksom, Akina Trade Offer och sådär. Allt som har med bottar att göra kommer att stängas ner, vilket är alla gamblingsidor typ, förutom typ OP skins och lite grejer tror jag. Men min kompis sa även att att de skulle stänga ner CSGO launch med bettingen, så man kan inte betta på matcher heller längre. Jag vet inte riktigt om de kommer göra det, men förmodligen, för det är väl också bottar där när man ska helt enkelt betta. Men jag tror de kommer att trade i alla fall. Det kommer nog kvar, för det är liksom, då trader bara med en person, ingen bot. Men i alla fall, så det är jättesynd, jag tycker det är skittråkigt, fast ändå lite nice, för jättemånga har liksom abusat där. Alltså det är liksom, det är både bra och dåligt tycker jag. Och sen såg jag även idag faktiskt, dagen efter det har hänt, att det här kom upp. Att Twitch backar upp Valve och förbjuder streams med gambling. Och kortfattat står det här att
De vill att du, Twitch vill att du följer Valves avtal att inte betta, att du inte får betta eller någonting och gamla. Och följer du inte avtalet så kommer du kanske få en ban på Twitch, jag har ingen aning. Så inga mer, du kommer inte få gamla någonting mer på någon stream. Du kommer inte få gamla någon mer, någonting mer på någon YouTube-video någonting heller. Men det kommer inte gå, för alla sidor har typ stängs ner och de flesta kommer stänga ner. Eller alla kommer stänga ner, för det kommer inte gå. Så RIP gambling går tolka, säg bara RIP gambling, det kommer inte gå gamla mer. Och varför den här videon? Jag vet, Anomal har gjort en video här, jag har den uppe här. Och ni kan gå in och kolla på den, han vet lite mer än vad jag vet. Men jättemånga ville att jag skulle göra en sån här video. Jag vet inte om någon har gjort det som på svenska, så var därför jag tänkte på det. Men i alla fall, det är synd. Men både bra på en grej. Alltså det har sina för- och nackdelar, om ni förstår vad jag menar. Men det är tråkigt, liksom. Jag tycker det var så sorgligt att jag gick in här och bara stod offline. Och det stod de bara, thank you for your time spent on Cisco Rumble and thank you for your trust in Cisco Rumble. Alltså det är liksom lite, det är lite sorgligt ändå. Men ja, så alla hemsidor som har bottar kommer att stängas ner, vilket är alla typ skulle jag säga. Så ja, det här är synd. Jag kommer länka typ Anomalis video och jag ska försöka, ja, den här kommer jag länka också så kan ni läsa den om ni vill. Och den här kan ni bara gå in och läsa på Steam. Och jag läser lite på Reddit också och allting. Och det är liksom, jättemånga tror att de kommer säkert hitta ett sätt att kunna fortsätta på. Men hur då? Det måste ju vara bottar som ackar tradesen. Och bottar kommer man inte kunna använda. Man får inte använda bottar. Så vad kommer de använda då? Det är frågan. Jag har ingen aning. Men ja, det var typ bara det jag ville säga. Så jag kommer aldrig mer betta på någon stream. Jag kommer aldrig mer betta på någon YouTube-video någonting. Det här var slutet. Det var kul att betta de här typ 2 åren eller vad det är. Som det gick att betta, som jag hållit på i alla fall. Det var kul för den tiden. Men ja, från och med liksom idag, eller ja, igår då, så kan vi inte betta någon mer. Det är synd. Och nu vill jag bara säga till alla er här som har coins på, jag vet inte om man kan cash ut från CSGO Double. Det tror man inte, jag tror inte det. Men från CSGO Wild kanske du kan. Ja, de har ju lite grejer här. Så om du har coins på någon liksom coin-hemsida, casha ut nu. För om några dagar, alltså kolla, jag säger bara typ som Rumble, de stängde ner direkt efter det där. Antingen för att de typ tog alla skins som var på alla bottarnas inventory. Eller för att, jag vet inte varför. Men alltså, ni som har coins på hemsidor, casha ut så fort ni kan. Det är det enda tipset jag ger. Annars finns det risk för att de tar det och ni inte kommer få någonting. Så casha ut, och har ni någonting på CSGO Launch också, casha ut. Casha ut allting till skins. Och jättemånga börjar quicksälja items nu för IRL cash, för alla skins kommer gå ner. Jag vet inte om jag kommer göra det, men ja, så det är liksom, jag vill bara säga det. Men ja, det har sina för- och nackdelar som sagt. Men i alla fall, jag kände bara för att göra en liten quick update videon. Vad tycker ni om det här, gott folk? Ni får gärna skriva i kommentarsfältet vad ni tycker. Om det är bra eller dåligt, vad ni tror kommer hända, vad ni tycker liksom, om hela situationen. Alla tankar ni har kring det här, låt mig veta i kommentarsfältet. Jag kommer läsa det mesta, eller typ allt. Jag kommer läsa allt. Och om ni tyckte att det var bra att göra den här informationsvideon då på något sätt, glöm inte att ge videon en tumme upp. Och prenumerera jättegärna på kanalen om ni är nya. Så ska det väl bli frid och fröjd ändå. Så yes, jag tackar för mig. Så hörs vi och ses i nästa video. Peace.